Du är ju här nu av ett alldeles speciellt skäl här i Sverige. För du vill träffa personer och du vill påverka dem för att se om det går att få någon förändring i den situation som råder för Julian Assange. Ja, denna situation är idag fastlåst och den är för mig, den tar inte höjd för både kraven efterforskningen har som är legitima, offren har rätt till att få rättegång. Men Julian Assange har också mänskerättigheter. Mm. Och bland annat så har han en mänskerätt till att söka asylium som han har fått av Ecuador. Om man bara lite kort beskriver hans situation, ja, så är det ju så att han är misstänkt för ett brott i Sverige, ja, och vill bli förhörd, men han vågar inte åka till Sverige, ja, av rädsla för att bli utlämnad till USA. Ja. Och då vill inte heller åklagaren, den svenska åklagaren, åka och förhöra honom, varken på videoförhör eller på något annat sätt där han befinner sig, nämligen i London. Ja. Det är akkurat det jag önskar att bidra med. Mm. Det är att jag har själv varit efterforskare och jag har själv varit utsatt för akkurat denna situationen. Jag har en misstänkt som befinner sig i ett annat sted och som inte vill komma tillbaka till Frankrike och bli förhört. Mm. Och där reste jag med hjälp av det land han befann sig i och förhörde ham där. Och vilken egenskap då var du? Och detta är en väldigt vanlig situation. Mm. Och vad som inte för mig förekommer mig, inte normalt, är att påtalemyndigheten i Sverige nekter och bruka detta medel vi har. Och särskilt nu efter 2000 så har vi väldigt gott juridiskt samarbete inom Europa. Mm. Så att det att resa och förhöra Julian Assange på ambassaden i London, ekvatoriska ambassaden, är inte något stort spill. Innan vi går vidare och du får berätta vad du har åstadkommit när du kom hit, så ska vi säga att sedan juni 2012 så befinner sig Julian Assange på Ecuadors ambassad. Men strax innan, ungefär ett år innan, så var jag i London och träffade Julian Assange och då berättade han så här om sin situation. I stayed for 5 weeks in Sweden. Even though I was meant to leave much earlier, even though the situation was very dangerous for me in staying for one place for too long, and I tried again and again and again to speak to the prosecution. The prosecution was dropped. It was raised again when a Swedish politician involved himself in the process, and subsequent to that time, we have asked, through every single possible mechanism, for me to be interviewed again. Every single possible mechanism under the standard EU mechanism, which is the which means mutual that legal the Swedish assistance prosecutor treaty. Will come, yeah, for instance, here. And, she could come here. She could come to Swedish embassy. She could go to Scotland Yard. We could do it over the telephone. We could do it over voice. Jag träffade honom då på en hemlig plats och nu befinner han sig alltså sedan 2012 på Ecuadors ambassad. Du har träffat honom där. Vi kan väl säga att vad jag förstår, du tar inte ställning i skuldfrågan alls, utan nej, vad du vill är att han ska bli förhörd. Jag vill att saken ska gå framöver, för det är en mänskrätt. Det är en mänskrättighet att bli dömt inom rimlig tid. Mm. Och vi måste känna att Julian Assange har en verklig rättsel för att bli utleverad till USA. Mm. När Marianne nu säger att det vill han inte bli, åklagaren, ja, svenska åklagaren, så är hon helt utanför sin kompetens. Det vet inte hon någonting om. Mm. Och vad vi faktiskt vet, om du läser många aviser och sånt, så vet du att det är antagligen förhandlingar som pågår mellan USA och den svenska regeringen för att få ham utleverat. USA, har du något belägg för att det pågår sådana förhandlingar? Alltså det jag skrev, The Independent har skrivit det, jag kan ge dig datorn på den artikeln, liksom, att det har jag inte i huvudet. Mm. Men The Independent påstår det. Och vi vet, det har USAs anklager Holden sagt, Erik Holden, att det är en hemlig efterforskning som pågår när det gäller Julian Assange. De försöker att få ham till att bli en medvirkande till spionageverksamhet och få ham dömt för det. Han är en
publisher, ikke sant? Han er en journalist som publiserer hva andre har sendt til ham. Mm. Han er ingen terrorist, men i USA i dag så er han ansett som å være en terrorist. Mm. Og det jeg mener å si er at Ecuador har gitt ham asylum. Dette er en menneskerettighet, og den skal ikke Sverige bryte, fordi det finnes en annen løsning. Og det som er viktig å vite er at om dette forhøret skulle da at det skulle bli nødvendig å konfrontere ham med andre vitner, mm. så kan man gjøre det over videokonferanse. Og skulle han bli dømt, så kan han sone dommen i Ecuador. Det finnes internasjonale konvensjoner for dette. Du har varit och besökt honom. Hur ser hans liv ut? Han kan inte gå ut från ambassaden. Han befinner sig inom väggarna. Alltså, detta är en helt fryktlig situation. Det är mycket värre att sitta innesperret på en ambassade än det är att vara i fängsel. Sitter du i fängsel så har du frisk luft flera timmar om dagen. Du kan spela fotboll med de andra. Du har sociala servicer. Du existerar i en grupp. Sitter du innesperret på ambassaden så har du ett litet rum till disposition. Och jag måste säga si att Julian Assange hälsosituation också bekymrar mig. Mm. Vi ska väl höra vad han säger om sin egen rädsla för att bli utlämnad till USA. Så här sa han när jag träffade honom där han, och det är ju hela grunden till varför han nu befinner sig på Ecuadors ambassad. Mm. But you know we have looked in detail about what the situation is with handovers to the United States. That every single extradition request that has been sent to Sweden from the United States since the year 2000, Sweden has handed the person over. In 2002, Sweden cooperated with the CIA to hand over political refugees, Egyptian political refugees, to Egypt. So I need Swedish people to come out and say, no, that is not acceptable. It is not acceptable to hand over publishers to the United States. Mm. Den svenska regeringen, både utrikesminister Carl Bildt och Fredrik Reinfeldt, har ju sagt att det inte föreligger någon risk. Jag tror att här ska vi se på verkligheten. Husker du när Snowden flyktet till Moskva? Och Evo Morales var i Ryssland och han reste tillbaka till Bolivia. Da gikk rykte om at Snowden var i hans fly. Og hva skjedde da? Alle europeiske land lukket sine luftrom. Frankrike lukket sitt luftrom. Og flyet til Evo Morales ble tvunget ned i Østerrike og ble ransaket for å se om ikke Snowden var ombord. Mm. Der ser du hvilken motstandskraft de europeiske landene har til USA. Vi var offrene for den avlytningen Snowden la frem. Mm. Vi vet at franske politikere ble avlyttet, at Angela Merkel ble avlyttet, og likevel så la Frankrike, som jo er en atomkraftland som står imot USA, de la seg flate for USAs krav om å få Snowden. Og hva tror du ville skje om det kravet kom når det gjelder Assange? Mm. Jag tror inte motståndskraften ville vara väldigt stor. Vilken framgång har du haft här under ditt besök i Sverige? Du har velat träffa åklagaren Marianne bland annat. Ja, jag har bett om att få träffa justitieministern. Mm. Hon hade inte tid. Jag har bett om att träffa riksanklagaren. Han hänvisade mig till Marianne Ny. Som är åklagare. Som är anklagaren. Mm. Och hon har inte önskat att möta med mig. Slik att jag har inte haft stor succé inom rättsväsendet, men väl det godtar jag. Det är deras beslutning. Slik att det jag gör nu, det är att snacka med ledaren för justiskommittén i riksdagen. Det är att snacka med ledaren för advokatföreningen, för vi har här verkligen ett mänsklighetsproblem. Mm. Och jag tror ju att den situationen av immobilism som det svenska rättsväsendet idag är ansvarig för, det går egentligen ut över Sveriges gode rykte. Mm. För vi har ju stor tilltro till Sverige.
Sverige som är talefrihetens land, som har gjort så mycket för så många östliga land för exempel. Mm. Och Sverige har den äldste fri uttryckslov i världen. Slik att det att Sverige ska vara ansvarig för att Julian Assange sak inte kommer vidare, det är för mig förunderligt. Vad tror du det här slutar med? Jag tror ju att den goda lösningen vill bli funnet. Jag tror att den svenska påtalemyndigheten må skynda sig och uppnå juridisk samarbete från England, må skynda sig och lägga intervjuer på den ekvatoriska ambassaden. Och att då kan man ta beslutningen, man kan enten henlägga saken eller man kan sända den för rätten. Det är viktigt att denna saken blir avgjort den ena vägen eller den andra. Och man kan inte bara stoppa här och säga si, efter svensk lov är det inte möjligt att Julian Assange inte är till stede vid rättegången för exempel. För vad straffeproceduren går ut på är ju att beskytta kontradiktoriska principer, är att beskytta urskyldsprincipen. Om Julian Assange är enig att hans advokat representerar ham och att han är till stede i rättslokalet via Skype, var är problemet? Slik att det är inte möjligt att stoppa allting för man bara ser problemer. Jag tror vi kan se lösningar och jag stoler på att det solida svenska rättssystemet finner en lösning.